Hej igen! Nu är jag tillbaka. Denna gång befinner jag mig i en McLewis. En halvintegrerad Mac 4 873. Som är deras högsta version. Alltså, högsta version av den här planlösningen. En planlösning jag har sett. Jag vet inte, jag tror jag testat den i alla fall 3 eller 4 gånger. I helintegrerad bil, på Ford-bas, på Fiat-bas. Men aldrig i det här utförandet. Inte i 800-serien. Jag har testat 200-serien och Mac 2 73 som den hette förut. Så. Och det händer saker med åren. Jag känner igen det mesta, men andra saker är helt nytt för mig. När man pratar med McLewis så är det fortfarande många som tänker instegsbilar, enkla, ja, enkla instegsbilar. Det är inte riktigt sant längre, då har man nog lämnat instegsklassen en gång för alla. Och ni som läser våran sida vet att jag precis har tagit livet av hela instegsklassen. För jag tycker idag är det mellanklass det här i alla fall. Det måste man säga, god mellanklass. Det är mera Adria-nivå. Än vad det är riktigt billigt. Just det här exemplaret har 180 hästars motor och automat. Lite overkill egentligen. Men det är rätt trevligt när man väl är ute på vägen och åker. Och när man har 180 hästars motorn, då kan man också få en totalvikt på 4400 kilo. Så lastvikten på den här är över 1,3 ton. Och det är väldigt mycket och jag kan inte se var man ska få in de 1,3 tonnen. Så att risken att man någon gång kommer att överlasta den här bilen ser jag som obefintlig. Vilket kan vara skönt att ha en sak mindre att tänka på. Den marknadsförs som en bil där man kan åka 5, sova 4. Jag vill pruta lite på det. Inte för att de ljuger eller att det inte går. Men jag ser det här som en tvåpersoners bil med plats för barnbarn eller goda vänner en helg eller så. Anledningen till det är att baksätet är ganska trångt. Det är inte gott om plats, alltså mellan, om du tänker det, mellan ryggdyna och bordskant. Särskilt under färd, när bordet måste vara lite tillbakaskjutet för att ge plats för föraren. När man sitter och umgås i sittgruppen så blir bilden en annan. För då har man framåt eller bakåt snurrade framstolar. Och då blir det mer rymd så att säga. Om man tänker sig ändå att man ska utnyttja bilen maximalt. Vi vill åka 5. Man kanske vill sova 5 också. Det går faktiskt att bädda sittgruppen under taksängen. Så att det är inte orealistiskt. Det är det inte. Men det är heller inte särskilt bekvämt, alltså att bädda upp och bädda ner. Och i sovrummet om man bäddar ihop långbäddarna, då får man hämta en skiva i garaget, man får hänga dit den, man har inte tillgång till trappan längre utan det blir stege. Det här är inte unikt för McLewis eller den här modellen, så här är det nästan alla. Så att, ja, det är därför jag ser den här bilen som en bil för 2 vuxna och 1 eller 2 barn. Då kommer det vara bekvämt och det kommer inte vara så mycket bygga om, bygga, riva, bygga om. Alltså förstår ni hur jag menar? Då kan bilen vara i ett läge som alltid funkar, alltid är redo. Och jag tror de flesta vill ha det så. Man vill inte hålla på och justera för kväll och justera för dagtid och sen en tredje läge under färd. Va? Man vill ha ett läge. Sätt i det ljuset. Ni är 2 personer, ni har 1 eller 2 barnbarn som vill följa med ibland. Då är bilen riktigt bra, för den kommer välutrustad. McLewis har i Sverige alltid kört sitt all-in-paket. Och det är verkligen all-in. Det är solceller, det är stora värmaren, det är multimedia, det är... Ja, jag kan lista längre sist i videon istället, så vad allt som ingår i bilen. Men ni behöver i princip bara köpa till en TV, så är ni hemma sen. Det är bra. Det gör också bilarna attraktiva på andrahandsmarknaden. Alla vet vad man får. Ingen behöver ifrågasätta om den har den eller den eller den prylen ombord. Alla bilar har allt. Ja,
är väl bara att visa er lite runt i bilen. Gå en husesyn. Vad sägs om det? Häng med. Så där, som ni ser står den på Fiat. Det är heavy chassi. 4,4 tons totalvikt. Den är 7,45 lång. Man kan säga att det är den här typen av husbil som genom åren alltid har varit storsäljaren. Cirka 7,5 meter lång, långbäddar, stort garage, sittgrupp, delat badrum. Så kan man beskriva, tror jag, hälften av alla husbilar i Sverige. Har ni sett ett cykelställ bak? Det skulle absolut kunna gå att ha cyklarna här inne också. I garaget. Här ligger dynorna som man ska använda för att bädda sittgrupp eller bädda ihop sängarna. Ni ser, det finns ingenting här inne att förvara saker i på väggar och så. Det får man lösa själv. I golvet här så finns det så man kan surra saker, men det är inga skenor. Här på andra sidan har vi ett gasolutrymme. Så. Högst ordinärt, men inte oanvändbart. Flaskorna står bredvid varandra. Ja, som ni ser är bodelen ganska trevligt upplyst. Jag måste berömma belysningen i den här bilen, och det är inte bara effektfull mysbelysning. Det är faktiskt bra allmänbelysning också, vilket jag kan tycka många gånger är viktigare, även om tillverkarna lägger mer omsorg vid effektiva ljuslister här och var. Men ni ser, sånt här brukar folk lägga mycket energi på. Jag tycker det är trevligt att se lampor som de där. Såna lampor. Det tycker jag är trevligt. Här har vi sittgruppen. En typisk halvdinett som man kallar det för. Bordet är väldigt lätt att justera. Det har här ett grepp. Trycker in det så kan jag skjuta bordet till önskat läge och önskad riktning. Det är faktiskt en trevlig finess. Köket, tre lågor i fil. Bra med bänkyta. Rymlig ho, måste jag säga. Och det fina här, gör alltid så här när ni testar husbilar, lyft på den här. Här klickar ingenting. Om det hade klickat, då hade det här varit en dränkbar, enkel pump. För då har det suttit en mikrobrytare i den här. Den här bilen är utrustad med en riktig tryckvattenpump. Det är kvalitet. Här har vi ett skåp med en utdragbar hylla. Här nere har vi ett grundskåp. Här har vi en djup låda och en bestickslåda. Mitt emot kylskåp med frys och rymligt. Ska vi kalla det skafferi? Ja, kan vi göra. Och har vi förstås ett överskåp med hylla. Inte det sämsta. Här bak i sovrummet är det långbäddar, och de vill jag verkligen berömma. De är över 2 meter långa båda två. På den sin längsta bit är de nästan 2,10. 2,07 tror jag mätte dem till. Den här väggen välver lite. Så det blir lite så här. Ja. Ojämnt lång madrass. Men de är 80 breda. Och över 2 meter långa båda två. Och det kanske är det här som är. Eller.
Det är förmodligen sängarnas längd som gör att sittgruppen känns lite trång. Man har tryckt fram allting en del. Och jag tror många skulle uppskattar den prioriteringsordningen. Under sängarna här, titta. Man lyfter, så kommer man åt garderoberna under. Så. Här bak har även värmaren sin plats. Det är garderober på båda sidor och man lyfter på samma sätt på båda sidor. Så ni, här är det att lägga saker i, här är det att hänga saker i. Och man kommer åt så här om man vaskar in lite snabbt. Flexibelt och bra. Jag vill också peka på en detalj här. Ut med sängarna så går en värmeslang, en hålstucken värmeslang. Och så har vi en sarg som ser till att madrassen ligger inte dikt mot väggen. Hade madrassen legat dikt mot väggen så hade det kommit in kyla i madrassen, för då blir den en del av väggens isolering. På det här viset så får man ingen fukt i madrassen, man får inte en kall madrass. Och man har värme som stiger ut med väggen. En enkel lösning som kommer att vara väldigt bra vintertid. Jag skulle inte gå så långt som att kalla det här för en fullfjädrad vinterhusbil. Men det här visar ändå att man har tänkt till. Man har inte lämnat vinteregenskaperna därhän, kan man säga. Tyvärr sitter värmaren här bak, vilket gör att det blir ganska långa slangar för att komma fram till sittgruppen. Så att man kommer att ha ett varmare sovrum än vardagsrum i den här bilen. Det finns dyner att lägga där. På så sätt bäddar man ihop halva sängen. Det finns också en dyna med skiva som ska vila på de här listerna och hänga på den här. Och då har man bäddat ihop allting och då krävs det en stege här. Jag tror inte många kommer använda den så. Jag tror många kommer att använda dynerna mellan sängarna. Även om jag kan tycka att det är fint att ha ett nattduksbord. Verkligen. Och läslamporna där, de har USB i socken. Så man kan ladda sin telefon. Här har vi duschkabinen. En riktigt rymlig bra historia med dörrar som öppnar inåt. Och det tycker jag om, för då får jag inget spillvatten på golvet. Toadun kan man använda för att dela av. När vi stängt av mot fram på bilen. Och här har vi toautrymmet. Och i toautrymmet så hittar jag bilens enda riktiga miss. Och det är en petitess. Den är den här. För den sitter så pass lågt och inkräktar ovanifrån på utrymmet för toaletten. Toaletten kan man ha så. När man då sitter här, då är den i vägen. Den här skulle behöva flyttas upp till hit någonstans. Då är det inga problem alls. Så det är en enkel lösning. Jag tror bara att man har inte tänkt på det helt enkelt. Här uppe har vi taksängen. Den kommer ner med ett knapptryck. Kommer ner ovanligt fort, måste jag säga. Det är en snabb mekanism ner. Här har vi stegen. Den här sängen är ungefär 120 bred. 123 tror jag mätte den till. Här uppe. Och här är den 113. Och sen 189, nästan 190 cm lång. Man kan säkert sova två barn här uppe. Det finns såna här skyddsnät. Ser ni? Och spänna upp så att de sover tryggt här uppe. Är man tonåring eller äldre så är det här en säng för en person. Så där, då har ni sett allting. Vad tycker ni? Ganska bra bilen då. Det finns kompromisser, men de är ju gjorda för att man ska vinna i en annan ända. Som att sängarna är så pass stora som de är, så pass generöst tilltagna, ja, då trycker de fram sittgruppen en aning. Men som sagt,
Jag ser det här som en bil för huvudsakligen två personer. För den målgruppen är den jättebra. Flytta upp handdukshållaren så finns det inte mycket att gnälla på ombord. Nu tänkte jag ta med på en liten åktur. Häng med. Sådär, då ska vi lämna vår fotoplats och ta er med på en liten åktur. Där är vi golfbana faktiskt. Här är det grus, här är golfbanans parkering. Det är en bra fotoplattform det här, förstår ni. Så här är riktigt ojämnt underlag. Så. Och som sagt, det här är 180 hästars motorn. Så den rör på sig om man vill. Jag sitter ju bra. Jag sitter lite i högsta laget, men det är bekväma stolar. Det är Fiat original som de har klätt i konstläder. Det slår lite i bilen på ojämnheterna när jag åker ner i ett potthål som det här eller annat. Fast fjädringen beter sig ganska civiliserat. Det här är heavy chassi, så att den slår inte igenom. Det är ändå en ganska behaglig färd. Alltså, man känner ju dämparna och så. Men det är inte mycket. Det är inte så studsigt som det skulle kunna vara. Bilen har ett ordentligt överhäng. Och jag tror det gör att bakstötdämparna, eller bakfjädringen ska jag säga, den är under belastning och det gör att den beter sig lite lugnare. Så där, nu kan vi gasa på lite mer. Jag har ett takfönster ovanför där jag sitter och kör. Än så länge har jag inte hört någonting av det. Ja, det är ett litet... Man kan höra att det finns där, men det stör inte mycket. Det är lätt att placera bilen. Jag har koll på storleken och sådana där saker. Och här kommer vi till en rondell. Och det är en fördel när man åker halvintegrerat. Att det är lite lättare att hålla koll i rondellerna än när man åker en helintegrerad som har mer död vinkel vid A-stolpen, om man säger. Och så ska vi se. Nu börjar vi närma oss här. Jag har lånat bilen på autohallen i Kungsängen och vi ska lämna tillbaka den. Om jag ska summera körintrycket så att den är lättkörd. Det blir en del resonansljud i bodelen, blir en del vindbrus och sådär. Men det är inte värre än i någon annan mellanklassbil, om jag säger så. Den sticker inte ut, den här. Här ska vi se. Här bor de.